Nej fan, det gör jag ju själv. Man måste bestämma. Förlåt, jag är utgår från att alla har exakt samma keybinding som jag. Copy. Nej, det är den jag har förstått. Ground power is now on. Jag hoppas ni inte kommer behöva köra över våra soldater där. Inga löften. Sådär, sin dag Walkman. Jag vet faktiskt inte, det var inte keepern till någonting, så jag vet fan hur lyckas starta den. Så att den till P också. Så, återigen, brytpunkt 4 är målet. Och då vill vi ha upptagningspunkten på 04507 B4. I takt då. Anmäl när ni är gjort det. Två. Repetera. Vad sa du? Repetera. Yes. Det går in på takt. Och så, och så slår du in 04507 B4. Ja, siffrorna lite långsammare. Det är sent på natten och farbror är gammal. 04507 B4. Klart. Gött. Airfix klar. Quintus. Niko? Jag var först. Så alltså. Det var först, underbart. Ja, Niko är väl näst yngst av oss. Då startar vi våra motorer. Start your engines. Tudor bekräftar motorstart. Skäller på oss. Ja, så, då taxin efter mig. Ser ni att vårt närskyddsluftvärn är lite aktivt? Robot 67 är bra grejer. Jajamän. Jag älskar den 68. Hey, what are you doing? Jag har DCS. Vilket vad? Bloodhound. Det är en häftig robot. Manligt. Jag kan ingenting om sånt här. Det är risk för att jag skämt ut mig, inte 67 Hawk. Ja. Bra, då hade jag rätt om den saken i alla fall. Jag tror det. 68 är stor som ett mindre flygplan liksom. Ja men 68, 68 är Bloodhound. 68 var ju specifikt avsett för bombplan då. Du hackade, jag hörde inte det sista. Det var inte viktigt. Nej. Jäkla massa rök, den avfyrades precis bredvid mig nu. Upps. När du har ett plan för flera miljoner av skattebetalarnas kronor så känns det inte riktigt som att upps är det ord jag vill höra. Nu får ni vara försiktig här, för det är en liten, liten kurva först. Det är uppfattat. Sen är det rakt. En Viggen raka. Eller som du säger, Skåge i Skåne, Viggen raka.
Och det där var inte en skånsk accent. Det kom en tredje robot, eller vad? Vad är risken för att alla robotarna missar det de skjuter på och det de skjuter på skjuter på oss? Det är inte iranska drönare, va? Iranska smarta drönare. Det här blir en full träff, det är bara att vänta. Så. Död. Så. Tvåan ser du mig. Tvåan ser du mig. Trean ser du tvåan. Ja, tre ser två. Fyra ser du tre. Ja. Femma ser du fyra. Alltså skjuter. Jag var bara lite upptagen med att faktiskt komma upp från marken, men ja, jag har fyran rakt fram för mig. Gött. Då vill jag att ni lägger er i en lång flank vänster. Om det är möjligt. Vänster? Som referens, jag kan fortfarande inte flyga i formation så att du vet om det. Nej, därför sa jag lång flank. Ja, alltså... Jag tappade trean, för trean flög iväg så jävla fort. Ja, ettan och tvåan är otroligt snabbare borta, så vänta lite. Nej, vi ligger på 6 minuter. Ja, det blir lite eftersläpp nu när fem ska upp, så vi försöker ta fem. Ja, vi kör rakt mot ett. Alla direkt mot brytpunkt 1 då. Ja, så länge du ser de andra kan lägga dig. Jag har bara begränsad visuell kontakt med fyran nu. Taget. Där gick nog lakigt väl. Ja, jag var tvungen att få fart. Nej, brände förbi snabbt som fan. Så här ser det i. Vi tar den vänster svängen. Så. Gå tre samman. Hornet är lite mer förlåtande om man kommer snabbt. Okej, men omsätt. Där är den. Ja, men vad fan, vi har ju en flygande luftbroms här, det är bara att svänga lite. Gör en tunnel roll i tomgång. Ja, det stämmer. Quintus gjorde rätt cyklist. Jag tror som man saknar draken, hela planet är en flygande broms. Precis, det är bara att dra bak i magen. Shurer ligger rak kurs mot brytpunkt 1. Yes, jag tror att vi ligger till vänster om det är lite lägre. Jag har visuellt på ett plan framför mig, så... Ja, vi ligger på 470 meter. Yes, jag ser er. Jag är på väg ut mot brytpunkt 2 nu. Var ligger ni? Också mot brytpunkt 2. Vi är 4 mil från brytpunkt 2. Höjd 470. Jag tror att CK37an har ställt till det för mig igen, så jag ser bara till att följa er. Ah, fan, där var ni. Hela gänget. Okej, vem svängde in nu? Det är jag som nu kommer här. Okej. Jag ligger långt bakom er nu. Ja, men kör lite in. Ja, jag ser dig. Vår fart är dryga 700 knyck. Jag har fattat. Jag använder shooter-metoden för att hitta er. Vad är det? Det borde hela Master Arms veta vid det här laget, men... Du har ju inga sidewinders, så du kan knappast använda dem. Det är inte shooter-metoden. FN. Bingo. Ah. Men du har väl track IR nu, eller? Det har jag, men FM fungerar i alla fall väldigt bra externt. Och framförallt fungerar det bra när man vill hitta folk som man ska flyga efter. Nu har jag er visuellt i alla fall, så nu behöver jag inte den metoden. Fart 750. 750. Kommer ta en
en ganska skarp högersväng efter Viggen 2. Samtidigt som vi kommer gå ner på lägsta höjd. Sen när vi passerar brytpunkt 3 och svänger vi vänster mot upptagningspunkten, accelererar till Mach 1,9. Och var det Quintus du hade KB-kapslar, va? Ja. Yes. Tänk på att fälla motmedel från upptagning till brytpunkt 5. Ja. Dessa 11 där, han kommer vara lite tuff. Nej då, den är hyfsat långt bort. Ja. Vi ställer in höjdmätaren i den nu. QF Erik för målet är 987. Bekräfta 987. Svar ja. 987. Om ni vill kan vi göra en dammfix på järnvägsbron här framför. Det lär inte behövas, men kul att göra om man vill. Jag har ju bundit den till min Warfolk, så varför inte? Nej men alltså, helt ärligt, det var en sån där grej som jag inte insåg hur... Den bortre bron var. Hur trevligt det faktiskt var att ha förrän jag bund banden till Lotusen. Så, då tar vi en skarp högersväng. Och ner på lägsta. Skarp höger, ner på lägsta. Ställ in era fred och sånt nu, så radar till vapenväljarattack. Redan gjort. Och vi trycker upp farten till 0,7 ungefär. Zonat alltså. Ska vi stå på ANF nu eller? Nej, ANF tar vi upptagning. Donet eller? Nej, fortfarande släckt. Uppfattat. Men vi trycker upp till max släckt. Max släckt. Hela tjocka släkten. Och kom ihåg, ni gröna, ni skjuter på de mjuka. Vi silvriga skjuter på de hårda. Alltså fordonen. Uppfattat. Vad kan vi förvänta oss för hårda mål där nere? BMPs av T-72-år, en kylka. Mjuka mål över lastbilar eller? Lastbilar och tält. Men ARAK, du skjuter väl allt på en gång? Ja. Ja. Det går att få fyra i taget också. Ja, men jag vet inte fan varför du skulle vilja göra det. Det är bra, för lång. Nej, det blir inte. Det blir en dålig... Alltså funkar det funkar. Det har inte funkat. Så nu närmar vi oss upptagningspunkten. Nej, förlåt. Nej, vi närmar oss P3. Efter det så gick vi mot upptagningspunkten och accelererade till 0,9. Det lär bara behövas zon 1 för det, tror jag. Jag fattar 3 på 0,8. Ja. Ska man inverta efter upptagningen eller? Vad sa du? Ska man inverta efter upptagningen ner mot mål? Vi kommer behöva rolla höger. Svänga höger för målet. Det är vid sjön. Jag insåg inte hur mycket jag saknat det här. Så, zonet. Lamporna är tända. Lampan. Solet bara. Det är bra tryck när det är minus 2 grader. Jag tyckte lamporna lät bättre. De går och åker faktiskt. Tappade visuellt på ettan när jag flyger mot... Ja, fortsätt själv bara. Fyra. Upptagning kommer... Jag
hoppas bara att den som jag flyger efter vet var fan han är någonstans. Rulla höger. Robot i luften, robot i luften! Jag har inte flugit med så här upptagnings-waypoints, så jag visste inte vilken jag skulle följa på S-in, anti-S-in. Ja, det var det jag trodde. Men det... Shooter död, shooter död! Det var raketerna som tog mig. Nej, det var det inte. Det var det visst. Jag kan garantera dig att det där var raketerna. Nej, jag kan garantera att det inte var det, för det är fixat. Återigen, jag kan garantera dig att det där var raketbuggen. Nej, för raketbuggen finns inte längre. Säg det till mitt flygplan. Du måste bli träffad av en robot. Nej. Jo. Det var en raket som träffade mig. Som gjorde att jag exploderade, menar jag. Det var en raket. Ja, är alla döda nu, eller? Jag tog en samrak i plytet. Ja. Jag fortsätter med punkt 6. Men upptagningen funkar inte. Upptagningspunkten kändes som låg rakt över målet, konstigt nog.